Hej allihopa. Idag är det fredag och klockan är 16.43. Victoria kommer ungefär 20 över 10. Och hennes buss från Nyköping hit till Göteborg går 16.50 tror jag. Hon kommer hit och vi ska gå på Liseberg imorgon. Jag tänkte säga Gröna Lund, men Gröna Lund ligger i Stockholm. Så ni kommer få hänga med idag och imorgon. Men jag vet inte hur mycket jag kommer göra idag. Men ni får hänga med på det ändå. Och just nu är jag min husvagn. Jag gillar tapeten. Ja, det var inte jag som valde den. Men jag har den i mitt rum också. Men ni får hänga med nu idag, så häng med. Hej, jag tänkte uppdatera lite bara. Jag ligger här typ och vilar och kollar på Norge. Min lilla tv, ja. Den är typ så här liten, men ja. Och vilar för att jag har inte mina glasögon på mig. Och då får jag typ, som jag kallar det, glasögon med grön. Och jag ligger här med Mr. Bläcki som myser. Jag är konstig, ja. Men, ja. Det är typ det jag gör just nu. Klockan är 18.09 och Victoria var nyss i Norrköping. Så de typ Linköping och Jönköping och några stopp däremellan. Och sen så är hon här. Och jag bara, jag taggar. Fast jag mår dåligt. Jag taggar. Jag ska tvinga hit mamma med mina glasögon. Så ni får se mig med mina glasögon i resten av vloggen säkert. Men vi hörs sen. Ha det och typ godnatt eller något. Häng med på när vi hämtar Victoria eller vad som kommer härnäst. I don't know yet. But häng med. Man bara, ah, hej. Hej. Det var inte igår. Nej. Jag var det förr igår. Ja. Jag har bara fått med dem. Nu är vi kan här. Ja. Nu ligger vi i husvagnen. Ja, var det inte det där? Har du kul? Ja, god morgon. Så. Nej. Så. Jag ser död ut. Ja, klockan är liksom 23.19. Mm. Jag gick upp. Jag vaknade klockan 6. Sommarjobb. Nej. Jo. Kolla hennes fina hår. Är det creepy eller? Där precis. Ja. Tror jag inte. Nej. Vi hörs imorgon för vi ska sova nu. Vi ska upp 08.30 imorgon. Jag får i alla fall en 2 timmars sömn sommaren. 3, 2.5. Oj. Vad säger vi tvingar bara hej då. Ja, och det var det här fick jag. Du bara hej då. Vi ska inte lära små barn att göra så. Vi hörs imorgon. Och må leva imorgon. Hejdå! God morgon. Ja, hej.
Ja, hej. Vi nyvaknade. Nej, en kvart sen ish. Eller vi lät mobilen typ ringa 5 minuter, så 10 minuter ish. Ja, jag bara missar Bläckis. Hon vaknar alltid. Jag missar Bläckis, men inte av mig. Fan, snälla. Jag petar på det. Jag trycker upp min kisse Bläckis i ansiktet. Vi ska på Liseberg idag klockan 08.45. Ja, klockan är 08.45. God morgon. Och det öppnar 11 och jag ska duscha och vi ska bla och blä och bla. Jag är så taggad. Det syns inte på mig så. But I am. Det där var inte snällt. Men vi är här sen. Och det ska regna idag. Men det är bra, det är bra. Åh, sluta. Aj, min rygg. Aj, fuck. Ja, vi är här sen. Åh, hej, hörs. Åh, hörs, hej, skulle jag säga. Du bara, åh, hej, hörs. Nu har jag duschat. Nej, då äntligen. Ja, ett tag sen var det, men ja. Vi ska äta, borsta tänder, borsta håret. Hon har sin outfit på sig, det är min tröja. Och jag har min mjukis outfit på mig. Min outfit ligger här bak. Men det gick inte så bra med rapen. Men det är mamma. Så vi ska snart åka, antar jag. Oj! Tagga. Tagga, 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 tagga. Vad tror du gör av mig då? Hörs, hej. Nu är vi på G till Liseberg. Ja, jag har inte helt skitat på det. Så, om vi hörs där. Ja. Hörs, hej. Victoria vloggar också. Ja, första videon på kanalen, det blir en vlogg, det är bra. Ja. Det var inte min. Min var med 10 år. Ja, men... Ja. Vi ska till kanonen. Jag vill inte! Jo, det vill du. Jag kommer dö! Nej. Jo, alla kommer höra mig skrika. Bara. Men jag kommer också dö. Jag kommer dö i den här feta jäveln som du. Nej. Kolla, där är Helix. Den där! Men då åker inte vi! Nej! Fan! Ja. Om jag ska åka när du vill åka, ska du fan åka Helix med mig! Punkt, okej? Okay. Måste jag? Ja. Punkt. Vi hörs sen. Hörs här. Om jag lever. Ja, hej. Vi åkte nu. Ja, vi åkte nyss Baller. Och nu vet vi inte var vi ska åka. Den var rolig, den är jag perfekt. Jag skulle dö, jag satt och skrek och skrattade. Ja, man, alltså den är inte så farlig som man tror. När man åker den ett par gånger till. Det är bara första backen som är lite läskig, sen bara woho! Den håller jag på att dö, fy fan. Man bara känner hur magen bara woho! Jag känner bara, jag kommer spy nu, hejdå! Ah, min knä höll på att vika sig. Ah, hej, jag mår jättebra. Ja. Vi får se var vi åker nu. Men häng med! Om du vill. Ja! Hej allihopa! Vi åkte Flume Ride och vi har åkt 3 attraktioner nu. Och min röst låter så här. Det går bra nu. Och vi tror att hennes kompis är här. Så vi ska kolla.
Vi lever! Ah! Oj, så vi ska gå till Lisebergs barn. Hej! Ja, hej. Vi ska till Lisebergs banan. Jag kommer dö där. Nej, det kommer inte. Den är inte farlig. Jo. Just det, jag frågade min kompis sist. Ja. Men vi ses sen. Ja, vi hörs. Hörs, hej. Fan, vad fint. Ja, hej. Nu har vi åkt Felix. Ja, det var kul. Men ni får hänga med. Vi är här och kan. Nu har vi åkt slänggungan, den stora feta slänggungan. Vi har åkt Lisebergsbanan och nu sitter vi och ska äta Max. Så är det kul! Vi ska ta Alvedon också, fint. Vi hörs sen, hörs hej. Nu är vi på Max. Vi ska köpa något att dricka. Och kanske vi ska åka Felix för tredje gången. Gjorde du så? Victoria? Gjorde du så? Gjorde du så? Men vi hörs snart. Nu sitter vi och äter sockervad. Hej. Och så ska vi väl fortsätta åka snart, tror jag. Så vi kör. Ni får hänga med. Jag kanske filmar när jag åkte. Med lite Ramlösa. Kommer man till kön. Fuck. Fuck. Vi hörs sen. Hörs sen. Nu rullar det på igen. Nu stannar det. Fuck. Är du taggad? Yes. Vi är i kön. Vi har kommit till oss från den kön. Det är mycket människor. Nej, ingen karusell, det är Meridalbana. Nej. Jag är hungrig. Vi äter sen. Yes. Vi hörs sen, hörs hej. Ja, nu är vi typ framme. Några trappsteg kvar. Så här. Här. Typ några till, men ja. Sen är vi framme. Så vi kommer upp. Klockan är 19:40. Hörs sen. Hörs hej. Hej, nu sitter vi i här i Lisebergs jul. Och jag typ är livrädd och kameran. Har du sett hur jävla högt det är?
Ja. Jag vill inte kolla ut. Vad sa du? Det är typ det deras typ Paris har gjort. Åh, och man ser hela i sådär. Ja, det här är creepy. Ja, hör sig. Åh, fy fan vad högt upp. Nej, den där är högre upp. Ja. Jag vill inte. Alltså jag kommer gråta, det är så obehagligt. Den där är ju högre upp än vad den här är. Hör sig. Kolla vad fint. Man bara, åh hej. Åh hej. Alltså jag kan bara tänka på det värsta som kan hända just nu. Men sluta. Förlåt mig! Det är fan. Men fuck. Jag kommer dö. Där är Lissi Pyr. Oj, det var fel, det var ingen. Hörs hej. Där är så. Det kan hända att vi sitter fast i heter det? Ja, vi får se om vi gör det. Ja. Hej då. Vi sitter fast uppe. Typ högst upp. För att de ska släppa in. Vad är det där? Mongo. Det där? Ja. Nej, det är deras. Åh! Det börjar röra sig. Det är i alla fall creepy. Det börjar röra sig. Åh, jag är inte på video. Vad är det där? Det där är ju den jag snackade om förut. Nej, det är flygplanen. Ja. Fuck. Fuck me. Jag är så scared. Åh nej, nu är det sannad igen. Men nej, för det helvete! Nu är vi typ högst upp typ. Sluta, jag var bara Nu fick du det på filmet. Ska jag veta maxen? Ja. Jag hänger. Jag också. Så får vi veta. Oj. Ni fattar inte. Really? Och så fryser jag jävla AC här inne. Ja, vi kan våga inte stänga av, du får knata sönder någonting. Man bara, jag sitter hellre och fryser än rör den här. Men jag kommer inte ha sönder den. Nej, men jag tar alltid sönder saker. Det här går att diskuteras. Du tar alltid sönder saker. Ja. Oj, nej. Det går bra nu. Hoppas det finns sittplatser inne på Max också. Det fanns ju det förut så. Gjorde det? Ja, när du köpte vatten. Ja, ja. Jag bara, när vi skulle äta. Nej, då var det fullt. Jag bara, man bara. Nej, sluta gunga! Nej. Åh, hej. Jag hoppas att ni inte hör oss. Nej. Ja, hörs hej. Vi de verkar ses. Inte höra oss. Nej, vad bra. Ja. Vi hörs på Max. Om hörs vi lever. Ja. Sluta. Fy fan. Nej, vad fan! Mamma! Vi hör sen. Hör sig. Nu ska vi äta. Och det här är min nya Fanta. Jag har mina hamburgare, 3 stycken. Så pommes och hon har halloumla. Och så har hon pommes och så har hon cola zero. Ja. Nu ska vi äta så hör sen, hör sig. Nu ska vi lämna. Och jag kör. Inte jag heller. Jag har köpt den här, och så har jag köpt den här. Jag köpte det. Det har varit fett nice, jag kommer gråta när vi går utanför dörrarna. Jag kommer gråta imorgon när vi åker härifrån. Jag vill inte lämna Göteborg. Nej, man bara, jag vill inte. Var inte rädda. Lämna, va? Va? Jo, en vit Passat. Nej, en vit Volkswagen. Volkswagen, fitta. Ja, Passat. Va? Alltså. Det är nog dem i så fall. Ja, där är fan. Ja, vem är nu gråter vi. Hörs hej. Så, nu säger vi godnatt. Klockan är 23:26 och vi ska upp 8:30 imorgon igen. För att bussen går 10:15. Så godnatt, så ses vi imorgon på bussresan hem. Godnatt, ha det. Hejdå. God morgon.
Vi vaknar klockan är... Vad fuck vill du? Klockan är... Vad fuck vill du? 08.46. Jag ser inte. Hur kommer de här? Nu får du se på när. Ja, hej. Fulsatt. Vi ska åka hem idag. Jag måste fixa hela huset. För att det är visning imorgon. Ja, ja. Tjush. Mamma kan tjush. Ni snälla. Jävlar vilken blick jag gått där. Gett mig. Men om typ en halvtimme till kvart ska vi åka till bussen. Vi måste få äta frukost nu. Så här sen. Hörs hej. Grej sak. Just har plats. Mm. Alla galningar. Men vi hörs sen på bussen. Bye bye. Sen det här är vår packning. Det där är hennes packning. Det där plus en väska till min packning. Det går bra nu. Hörs här. Nu är typ hela resan kvar. Ja. Nu är typ några timmar kvar. Det är så boring. Yes, but we kollar att Skam. We would never kolla på Skam. Men häng med. Min höft, hejdå. Really? We are in Jönköping. Sa du Nyköping? Jönköping. Jag sa inte. Är du hög på något eller? Nu är vi hemma. Alltså inte en timme utan 30 kanske. Ta en timme. Men vi hörs hemma. Jag
Eller när vi kommer hit. Men nu kör vi. Hörs hej. Nu är det på skärgårdsvaffla. Nej, vi delar. Fast du får mer del så du kan köra mer än vad jag kan. Så. Men nu ska jag ha på pisshus idag. Ska du ha på pisshus också? Och så, vi är i Nyköping nu hemma. I stan. Är den? Okej. Vi hörs snart. Puss, hej. Nu har jag varit hemma typ 2 veckor. Och glömde göra ett avslut. Men hoppas ni gillar videon och ge en tumme upp. Eller ge en tumme ner. Eller vad ni vill. Ja. Så hörs vi i nästa vlogg eller video. Hej då.